gången. Det är ju värt att fira på alla sätt och vis. Men vet ni en sak? Ni alla här inne är med på och sätter historia i Hallstahammar. Ni är med på att slå rekord igen. Ni är med på att just nu inviga Sveriges största konst- och kulturrunda i år. Tradition och så pickar vi ägg. Det har ni varit med om förut. Fantastiskt roligt att det är så många som är här. Och så roligt att se alla utställningar. Det här vore inte möjligt utan så engagerade människor. Och människor som har varit engagerade redan från början, tänker jag. Alltså konst- och kulturrunda, nu firar vi 10 år, men det är de fysiska åren. Sen har vi haft några digitala. Ett digitalt och ett inställt. Ja. 20. Mästerskapet 2023 i fäktning. Ja. Ja. Det här är fint. Om det nu skulle komma lite snö eller lite regn så kan det gå helt torrhuvad under hela konst- och kulturrundan. Titta, det var ju värt att komma hit. Grattis. Ja, grattis.